Välkomna ska ni vara till Annas hörna och till dagens gäster, Leif André och Frida Röhl. Väldigt spännande att få ha det här samtalet och prata om teaterkonsten och framförallt om skådespelarkonsten. Jag ska göra en kort presentation. Anna Tackanen heter jag och jag är teater- och scenkonstchef och det är jag som har mina hörnor här. Jag har dem lika mycket för min egen skull för att jag får lära känna skådespelarna på ett nytt sätt när de formulerar sig runt sitt arbete. Leif, ja. Du är född 29 januari 1958 i Stockholm. Ja. För att gå rakt på då så hamnade din pappa i fängelse och ja. En tid och din mamma var tvungen att lämna bort dig för en tid när du var 3. Ja. Och du har gjort en föreställning här precis som också spelas vidare i maj. Precis. Om ditt liv. Som heter Leif. Ja. Som heter Leif. Man kan säga att du hade en kringlig krok i barndom på olika sätt. Och det finns en styrpappa som du älskade och det finns en till styrpappa som behandlar din familj illa. Du har liksom, kan man säga, mycket i ditt personliga bagage som du nu använder av dig på scenen. Ja, och mycket tokig släkt också. Mycket tokig släkt. Och du har hållit på mycket med idrott och simning. Och när du var 16 så fick du flytta till Sundsvall med din simtränare. Och du var väldigt framgångsrik inom simning. Ja. Mm. Och du tillhörde faktiskt svenska simeliten. Och 1976 så tog du ett SM-brons i lag. Ja. Säger man lopp eller lagsim? Eller? Lag, 4x200 och guld på 4x100, 74 och 75. Ja. Och du spelar också trummor här 79-81 i punkbandet Pissoir i Sundsvall. Musiken har en roll i ditt liv. Ja, alltså Pissoir med 2 Z. Ja. 83 var du tillbaka i Stockholm. 82. 2 januari 82 kom jag hem. Kom du hem. Och då hamnade du på Teater Galeasen. Hamna startade kan man först säga. Gick jag mimlinje 82 och sen så gick jag började med Galeasen 1983. Ja. Den 24 augusti var exakt. Kan man inte säga att du var en av grundarna där också på ett sätt? Ni hade, ja precis, du grundade Galeasen med bland annat legendariska regissören Richard Günther. Han kom 10 december 1983. Ja, se. En måndag för exakt. Du är också känd för att ha minne som en elefant faktiskt. Ja. Detaljer och situationer. Du har medverkat i otal produktioner på Galeasen. Bland annat Bal av Brecht, Sakrament, Caligula, Artaus Requiem. Det finns Jungfruleken, monologen Gabriel av Martina Montelius, Agamemnons förbannelse som var 2012. Alltså Galeasen var, och på ett sätt har du nog en del av ditt hjärta kvar där, men det har varit en stor del av ditt skådespelarliv. Ja, det har varit som att det har varit hemma kan man säga. Nu är Stadsteatern också hemma så att jag har 2 hem. Jag är frånskild pojke kan man säga. Jag får stås emellan, så att. Men jag har gjort 22 produktioner på Galeasen. Ja. Och 89 så gjorde du din första produktion här på Stadsteatern i Mars och kärlekens spioner av Barbro Smeds. Vi började 15 mars 1989 också att repetera. Mm. Regi av Richard Günther. Och du har gjort väldigt många roller. Vi försökte räkna här, men det är definitivt en över en 20 roller, 25 roller. På den här teatern? Ja, ja det är det. Mm. Och man kan nämna några. Lopaschen i Körsbärsträdgården, Göran Persson, Mäster Olof, Galileo Galilei. Du har jobbat mycket med Lennart Hjulström. Du har också jobbat mycket med Ola Anders Tandberg som för övrigt regisserar monologen Leif. Och naturligtvis har du också gjort Baloo i Djungelboken och 3 musketörerna. Och du gjorde här förra året Leif Stockman i En folkefiende och du tilldelade Svenska Dagbladets Thalia-pris för den rolltolkningen. Och du fick också Medea-priset för den rolltolkningen 2015. Och du har också fått pris och stipendium av Svenska Akademin. Och du har också synts flitigt på tv. Jag kan säga att jag gick förbi affischen här utanför med min gudson som är 7 år. Och då fick han syn på affischen av Leif och så sa han: Daidalos, jobbar han på din teater? Ja, så hade jag. Då vågar jag inte gå in där. Eller är han där nu tror du? Då vill jag gå in. Du har nått både barnpubliken och vuxenpubliken. Alltså Daidalos är från barnprogrammet Labyrint. Ni som inte har barn eller barnbarn vet inte vad det är för någonting. Men det är alltså, de skämtar om det på Sveriges Television så att det är Sveriges mest populära barnprogram efter TK-skumman.
Så att jag kan inte gå förbi en skola eller förskola. Jag hade 35 barn efter mig i pisten uppe i Romme som var också skrev Daidalos! Den är väldigt populär. Och du har gjort mycket andra filmer. Alltså Kvinnorna på taket, Black Jack, Min stora tjocka far, Livet är en slager, Kaninmannen, mycket TV. Så att du har liksom... Jag har gjort över 180 film och TV-roller. 180 film och TV-roller. Så att det här är en lång lista. Men det är för att vi alla ska förstå lite. Ja. Lite så här korta drag, Leif, vem du är. Man undrar hur man har hunnit med allt. Ja. Jag skulle vilja vi kommer nog till det, för ni båda har varit extremt produktiva, så ni har jobbat väldigt, väldigt hårt. Och det är ju en annan sak kring skådespelare. De flesta jobbar väldigt, väldigt hårt. Frida Röhl, du är född 30 september 1971 i Klintehamn på Gotland. Och du är uppväxt på många olika platser, bland annat i den lilla byn Katrineberg utanför Bollnäs. Och när du började högstadiet så flyttade du med din mamma till Vällingby. Och du gick på teaterlinjen på Hällefors folkhögskola. Och så flyttade du till Malmö när du var 17 år för att du skulle använda dina kunskaper i praktiken. Det är ett roligt uttalande av en 17-åring. Jag ska använda mina kunskaper i praktiken. Och du startade en teater redan då, Drömmarnas hus i förorten Rosengård. Och det är en teater som fortfarande finns kvar. Det är ju kanske inte en slump att du idag också är teaterchef, faktiskt. Konstnärlig ledare för Folkteatern i Göteborg. När du bara var 21 började du scenskolan i Malmö och du gjorde din praktik här på Stockholms stadsteater hösten 95 i Merlin, Djävulens son och i Requiem på Klara nätter. Så man kan på ett sätt säga att du kom lite in på institutionen innan du tog svängen till teatertribunalen. För det var dit du kom efter scenskolan. Och jag tror faktiskt att du kom dit redan på scenskolan. Det var nog så att det började processer som var... att du skulle till teatertribunalen på Hornsgatan och du var verksam där som skådespelare, styrelseledamot. Och i 10 år, 2004 till 2014, var du teatertribunalens konstnärliga ledare. Parallellt med detta, apropå skådespelare och regissörer som jobbar mycket, så frilansar du på många andra teatrar. Malmö, Göteborg, Uppsala, både som regissör och skådespelare. Du hade också engagemang på Backa teater. Vi jobbade tillsammans. Du var och spelade Solveig i Per Gynt på Göteborgs stadsteater och även i Vi som är 100 av Jonas Hassan Kemiri i regi av Mellika. Så att vi har arbetat tillsammans på det sättet i Göteborg där du var skådespelare på institutionen. Och du började då regissera. Man kan säga så här, jag fick ett sms av dig idag där du skrev så här, 2010 slutade jag spela. Det tyckte jag var väldigt intressant, för jag tänker ju att du aldrig har gjort det utan att du har vad vi kallar för en lång paus. Men du blev väldigt kritikerhyllad och uppskriven som skådespelare under dina roller som du gjorde både på tribunalen och borta. Men regin tog tag i dig och du började regissera mer och mer på teatertribunalen. Och även på andra teatrar. Och du utsågs då 2014 till konstnärlig ledare för Folkteatern i Göteborg. Och du regisserade din första uppsättning här på Kulturhuset Stadsteatern våren 2016 med minnesstund av Alejandro Leiva Wenger. Och du har nu en föreställning på repertoaren som heter Dumma jävla mås som du har regisserat av Aron Postner. Också den på Kulturhusets lilla scen. Du har gjort väldigt mycket radioteater. Du har också regisserat radioteater. Under dina år som skådespelare gjorde du ungefär 35 roller. Du har också filmat. Du har fått flera stipendier, fina utmärkelser från Konstnärsnämnden och också du från Svenska Akademin. Jag tycker att vi ger Leif och Frida nu en riktig applåd när jag har berättat vilka de är. Ja, det finns många, många trådar att dra i. Och jag tänker att vi ska börja med den där första tråden, Leif. Ja. Varför teater? Och varför inte? I mitt fall så började det som ett uttryck som jag ville syssla med när jag var ganska ung. Och, nu ska vi inte dra hela den historien för den tar så väldigt lång tid. Men det började där och sen i skolan så i 7-8-9 så var jag med i en liten teatergrupp på Sjöängsskolan där jag gick. Och som vi regisserade själva och så där. Och så skrev jag upp spel. Men då kom lärarna först att titta på vad jag hade spelat upp. Och då fick vi inte spela den. Jag blev censurerad. Det handlade om ett gäng som... tar lärarna som gisslan så spränger de skolan i luften. Ja.
Så att, ja, men det, man fick en blodad tand på den stå på scenen. Och sen så närde jag den här drömmen. Men nu kommer jag från en icke-kulturell familj. Nu menar jag verkligen icke-kulturell, du förstår vad jag menar. Jag hade aldrig varit på teater nästan. Jag hade aldrig varit på operan eller så här. Och, så det fanns liksom ingen nyckel. Jag fick leta mig fram med det där själv. Och skapa min egen plattform för att syssla med teater. Och jag har fortfarande släktingar kvar som faktiskt på en begravning för 3 år sedan sa så här, men vad gör du på dagarna? Alltså. Och jag har släktingar som har frågat så här, men vad jobbar du med egentligen? Så här, får du pengar på sån här teater? Men vad roligt för dig, hörru. Så, här. Så att ja, och en släkting sa så här, men sen när ni spelar teater på kvällarna och sen är ni ute och kröka hela nätterna, blir inte det tråkigt i längden? Alltså. Så att det finns mycket sån här, i alla fall. Men skolan var ändå liksom platsen som gjorde att du förstod att det fanns något som hette teater. Ja, och det hade jag upptäckt tidigare också. Jag hade sett lite teater med skolan. Så här, och det var någonting som, jag kan inte förklara, men det var någonting som grep tag i mig. Så här. Och sen gillade jag rock'n'roll och punkrock. Va? Men det var, jag spelade trummor som sagt på sen ett band senare. Men jag ville syssla med teater. Så att, sen var jag med i en grupp uppe i Sundsvall som hette STV, Sundsvalls teaterverkstad. Det var helt ideellt och vi gjorde jobbet för fritids och dagis och ålderdomshem. Och det var väldigt dåligt det vi gjorde, men det uppskattades ändå. Sen sökte jag teaterskolan 1978 och gick då på NBV, det är alltså en sån här privat teaterskola som jag gick på teaterverkstaden. Och där verkligen, då kom det där fram. Och sen så närde den där drömmen. Och sen sökte jag mimlinje och sökte scenskolan. Jag kom inte in första gången, andra gången kom jag vidare någorlunda, men kom inte in där heller. Och sen så av en slump så mötte jag en kvinna, en tjej, hon var ju ung då. 23 år va. Lena och sen en nystartad grupp som heter Teater Galliasen då. På den vägen är det kan man säga. Mm. Och vi alla där var ju autodidakt och vi jobbade dygnet runt kan man säga. Vi jobbade, ingen hade barn, vi var unga, smala. Man jobbade extra på helgerna då. Jag jobbade själv extra på vårdinstitutioner på helgerna. Jag har jobbat mycket inom vården när jag var ung också. Jag har varit hemsamarit och jobbat på sjukhus och sådär. Det var det man levde på att jobba extra på helgnätter, fredag, lördag och söndag. Och sen så på Galliasen i början, vi repade 8 på morgonen till 10 på kvällen. Det var måndag till fredag ungefär så. Då hade vi alla akrobatik och improvisation och sång och dans och teaterframställning och bla bla bla. Så. Mm. När du beskriver den där liksom att du kommer in via skolan och så, kände du, det är bara intressant det där första incitamentet, att det här var att scenen var en plats för dig, ja. Eller att scenen ville ha dig? Ja. Verkligen. Mm. Det där är också svårt att förklara att man när det där, men det var någonting som grep tag i mig faktiskt. Att det där vill jag syssla med. Mm. Och även också tv-teatern på den tiden, fast jag var väldigt liten, ni kommer ihåg tv-teatern när det gick. Va? Så det var helt fantastiskt. Alltså, det var också det. Min mamma och pappa, de såg också på tv-teatern. De tyckte, ja på den tiden fanns ju bara en kanal, fast inte vi kunde titta på. Men det var ju det som var, det var verkligen, det där tog också tag i mig faktiskt. Ja. Var det liksom när du formulerade det i förhållande till din familj då, som du säger inte var kulturell alls, var det liksom, det där kan du göra, det är okej, eller blev det taget med skepsis, alltså, kände du stöd eller inte stöd, var det svårt för dig, eller var det så här, nej men det var det som gällde? Ja, det var det som gällde, som jag försökte, men som jag sa, jag hade inga nycklar, mentala nycklar till att hitta där. Sen har jag lite krånglig uppväxt, så att jag fick sköta mig själv från när jag var 13 år. Så att säga. Mm. Så att jag bestämde själv. Så att säga. Mm. Ja. Det var, jag flyttade hem från när jag var 16 år och helt själv med 2 resväskor. Så att jag fick sköta mig själv. Mm. Min mamma, hon trodde på mig, så att säga, men vad jag sysslade med, det fick jag sköta själv. Mm. Så att, ja. Det är många skådespelare som jag har pratat med här som pratar om den där, vad ska jag säga, momentet av att man tänker att jag upptäcker teatern men teatern upptäcker mig också. Mm. Och att det finns nästan en räddande känsla. Mm. Att man kommer in i ett rum som tar emot den för den man är helt och fullt. Mm. Har du någon sån upplevelse där i starten att du hamnade rätt eftersom det har burit dig hela ditt liv, teatern på ett sätt, sen du började? Ja, jag började mimlinje på Kulturamas mimlinje 1982. Så mötte jag en man som heter Henrik Fransén. Var väldigt bra lärare där också faktiskt. Erik Graune som jag fortfarande har kontakt med, som var teaterhistoria. Och Janne Alpsjö som var mimlärare och alltihopa. Och Arkadius Vinokur heter han också, en mimlärare. Som var väldigt så där öppna. Och så mötte jag en man som heter Henrik Fransén också.
som hade sjungit, var sångare i Grisen skriket, annat kan man punktband. Och vi blev som Lera Långhalm och vi gjorde egna shower och uppträdde överallt på Mejen och Café 44 och allt vad det hette och på fester så. Och väldigt improvisationsteater och mimteater och akrobatisk teater med mycket. Han skriver poesi också. Långa stycken, va? 14 sidor poesi på en dikt. Så att, som vi då iscensatte. Va? Så att, det var inte så jäkla bra, men det var nyttigt. Vi uppträdde jättemycket. Vi jobbade jättemycket. Så det var också så här, det var en öppnande värld för mig. Det var lite knäppt helt enkelt. Så att, Frida, berättar du vad... Som 17-åring flyttar du till Malmö och du startar din egna första fria grupp. Mm. Varför teater? Varför skådespeleriet? Varför teatern? Ja, men det är en sån här fråga som jag tycker... Den umgås man med väldigt mycket när man håller på med teater. Så här, hur hamnade jag här? Eller varför började jag med det här yrket eller den här världen? Men jag tror att jag... För min del tror jag att det var som en värld. Det var som att möta en värld som jag tyckte var fantastisk. Och jag gjorde det... Dels som väldigt, väldigt liten. Jag tror att jag såg någon marionettteater. Jag kommer bara ihåg någon docka och ta av. Men det var liksom något med atmosfären. Och jag såg cirkus i Ryssland som ju också var sådär... Jag minns bara att vi satt och skrattade i ett rum och att min mamma skrattade så hon grät. Och det var någon clown. Det var liksom någonting med den här atmosfären kring teatern. Och jag trodde väldigt länge också att alla skådespelarna i ett applådtack, att de var kompisar på riktigt och att de hade någon slags familjerelation och gick hem på kvällarna och hade det liksom kul tillsammans. Det var som en värld som jag tror drabbade mig. Sen var det liksom inte helt klart för mig om jag var skådespelare. Det är det första man ser. När man går på teater så är det ju skådespelaren man ser och därför blir det väldigt lätt att tänka att det är teater. Men jag höll på väldigt länge om jag ville regissera eller spela. Jag hade stor respekt för det med skådespeleri och är jag verkligen liksom, kan jag verkligen ta den platsen och ställa mig på en scen och påstå att jag är skådespelare? Det tyckte jag var väldigt stort, så då tänkte jag att regi kanske ändå är lite mer low-key på något sätt. Men jag tror framför allt att det var den här atmosfären. Det är liksom som en lukt. Det är som en... Också kanske att det som inte sägs finns i rummet. Alltså det som inte bara är ord. Någonting som är mer än ord liksom finns i teaterrummet. Det som är bortom ord. Och jag upplevde väldigt starkt att jag... Där fick jag plats. Jag kunde andas där. Liksom. Jag hade också en ganska brokig uppväxt. Men jag har inte gjort någon pjäs om den. Så jag kanske inte har lust att prata om den här. Men flyttade också hemifrån när jag var 16 och... Hade inte heller föräldrar som höll på med teater, utan det var liksom en värld som jag upptäckte som kändes som min absolut egna. Och sen hade jag väl också något slags engagemang och där hamnade jag i Rosengård och liksom startade den där gruppen. Och vi spelade överallt på alla såna här små hyresgästföreningslokaler och liksom med barn och ungdomar. Och det var väldigt mycket socialt engagemang i det vi gjorde där och vi fick ju... liksom massa pengar och liksom startade, det var ju 10 anställda, jag var 17 år och startade detta, så att någonting måste jag ha drivit mig till att klara det liksom, och den finns ju fortfarande kvar. Men sen tror jag upplevde att jag ville att det skulle vara mer, som jag kanske formulerade mig då, men konstnärligt eller mer svårt, eller jag tyckte att det komplicerade inte, det fanns inte plats för det, utan det var väldigt mycket pang på, det skulle handla om det eller mobbing eller... Så då sökte jag mig till den här Grutowski-skolan här i Stockholm där det var fysisk teater och det tyckte jag var liksom intressantare på något sätt. För jag tror att jag alltid har intresserat mig för det där, kanske grundfrågan, vad är en människa? Och den får jag med både när jag regisserar och jag får med den när jag spelar. Eller jag tycker liksom det är på ett sätt teaterns grundfråga. Så det handlar om att gestalta människor och alla de märkliga roller och identiteter vi alla håller på med. Även alla som inte är skådespelare. Och det fascinerar mig. Och jag tror att där någonstans, kanske. Du kom ju in då på scenskolan när du var väldigt ung. Och det är ju en institution i sig självt. Vad tänker du att liksom utbildningen betydde för dig för ditt kommande teaterliv? Ja. Nu när du är faktiskt det några år sedan. På ett sätt kan jag tänka att Tribunalen är min starkaste utbildning. För det var en fri teatergrupp där man fick göra det som jag tror teatern i grunden är att... Alltså från början har det inte funnits utbildningar. Man har ju lärt sig teater genom att fråga liksom, en äldre skådespelare, kan du lära mig lite? Det är en muntlig tradition. Alltså det är någonting vi har lärt oss genom att titta på varandra, pröva, misslyckas, pröva igen. Och sen har man ju startat det här med utbildningar och det blir ju lite fint då att komma in på scenskolan. Det var ju väldigt stort så där, ja, lite fint faktiskt. Så jag tyckte nog att det var en ganska skräckinjagande upplevelse, även om jag verkligen lärde mig väldigt mycket hantverk och liksom mycket saker som var väldigt bra, men
Men jag hade väldigt svårt att försonas med att jag skulle vara en del av den här världen och den här miljön. Det var läskiga år också, tycker jag. Och när jag kom till tribunalen så kände jag att det var mer det här. Jag kände mig mer hemma. Vi kunde prata med varandra. Vi prövade grejer. Alla var lite vilda. Alla hade flyttat hemifrån när de var 16. Och det var inte så konstigt med det. Alltså, och väldigt mycket det här prövandet som jag tror att teater är. Vem, när du pratade om det här, att bara för att återvända till att du sa så här, jag visste inte om jag kunde ta plats som skådespelare eller inte på en scen. Samma fråga. Vad var din upplevelse av dig själv som skådespelare de åren? På scenskolan? Eller ja, och efter, när du kom till tribunalen, när du började? Jag tror att i grunden är jag nog liksom lite blyg på ett sätt. Kanske inte på ytan, men jag har en väldigt stor blygsel. Jag tycker det är väldigt läskigt det här med att blotta sig för andra människor och sånt. Jag vet inte alltid riktigt hur det där ska gå till. Jag tycker jag absolut inte så som bara självklart liksom tjola hopp och gör massa roliga saker. Så att jag behövde nog en roll, eller jag behövde någonting som jag kunde liksom hålla mig i för att kunna göra det. Och ja, vad var frågan? Ja, hur du såg på dig själv där. Du valde ju ändå att gå från scenskolan så att säga in ni har ju båda liksom haft väldigt profilstarka grupper som fortfarande är väldigt profilstarka här i Stockholm. Alltså du valde ju också en scenisk plats som på ett sätt hade rubriken att här ska det vara politisk teater, men det ska också vara stark utlevelse. Ja, det var ju väldigt expressiv teater många gånger, men inte bara. Jag tror egentligen att det var väldigt mycket samarbete, men vi valde ju mycket former där det var expressiva uttryck. Och liksom vi prövade ju gränser hela tiden, tror jag. Att det var liksom, och samtidigt ska man inte glömma att vi var unga. Vad som formades i de här fria grupperna, det gäller ju Galeasen också. Det är jättemycket stora konstnärskap som formades under de där åren. Och hur formar man ett konstnärskap? Det kan jag tänka mycket på idag när det är en väldigt frilansarvärld. Att många unga idag får ju aldrig möjligheten att testa. Och jag tror att det där att testa de där gränserna och pröva. Liksom, nu gör vi jätteexpressiv teater. Nu prövar vi det här och bara skriker en hel pjäs. Men det blev inget bra. Men nu ska vi inte göra psykologisk realism. Och så prövar man det. Det där att plattformen var där och att vi prövade så mycket olika uttryck. Och jag tror att det fanns en enorm lekfullhet och glädje i att få göra det. Du har ju sprungit runt, jag har ju sett många. Du har ju gjort, liksom, verkligen, det har ni båda gjort, men du har ju gjort roller där i början som var väldigt utlevande. Absolut. När du pratar om blygseln. Ja. Vad tror du att det betyder för dig som skådespelare att direkt slungas in i de stora uttrycken som är väldigt melodramatiska och på ett sätt långt borta ifrån den borgerliga teatern? Ja, men jag tror att jag tror man har liksom som, eller jag har, skulle jag säga, eller man ska inte säga man, men jag tror att jag har liksom en annan, det är som två personer, alltså när jag är skådespelare och har en roll eller är med i ett sammanhang, då är det liksom lite som att det är inte riktigt, alltså det är jag, men det är ändå inte jag. Och då kan jag våga göra massa saker som jag kanske inte vågar i mitt. Alltså, det är som att få en liten tillflyktsort där jag kan göra massa andra saker. Så jag kanske inte så blyg just där. Mm. Utan det är väl mer det där andra läget där mitt emellan som jag tycker kanske har varit lite läskigt. Mm. Och Leif då, också de rollerna som du gjorde här, de som jag räknade upp där på Galeasen dina första år. Vi pratar ju om jättestora uttryck. Det är liksom, det är nakenhet, det är kropp, det är svett. Det är sex med kycklingar. Liksom, ja, alltså grillade kycklingar. Ja, men liksom det, vi pratar om jättestarka sceniska uttryck som ni skådespelare lånade er till också i den här gruppen och tillsammans med Rickard. Som jag tror att de flesta som gick ut från era föreställningar på ett eller annat sätt så hade man varit med om någonting väldigt stort och också väldigt kroppsligt teater. Ja. Och du har mimen, Frida här pratar om Grotowski. Jag tänker att ni båda har era rötter i den fysiska teaterns starka uttryck. Vi var ju också väldigt Pina Bausch-inspirerade så att säga. Mm. Så mycket, mycket dans och sådär. Ja. Men jag vill följa upp det Frida sa. För att det var också en plattform när man... Vi var ju väldigt unga då, Teater Galeasen, när den bildades 1983. Vi var 8 stycken som sa så här, vi ska göra teater tillsammans. Vi hade inga start eller kommunala stöd. Det fick vi första gången 1986, en liten peng. Så att det fanns inga löner och så här. Men vi gav varandra de här åren. Och Rickard Günther som då var konstnärlig ledare, vi kallade honom för Lill Hitler, då kanske ni förstår va? Han styrde med järnhand på ett mycket, mycket bra sätt tycker jag. Så jag har nästan allt
kan man, inte allt, men mycket att tacka honom för att jag sitter här idag och att ni lyssnar på mig. Men vi valde också, det var som Frida sa, det var en tillflyktsort och det var också en, vi ville skapa ny teater helt enkelt. Vi ville utmana etablissemanget. Vi satt och skojade där på taket på Galeasen och sa så här, ska vi spränga Dramaten i luften? Kan vi sitta och titta på oss så här och Stadsteatern kan vi bränna ner och sådana saker. Så att det var väldigt ungdomliga, va? Alltså symboliskt pratar om det. Men, jo, men det var ju, ni var ju avantgardet. Det ska man ju säga, ja, men det på var riktigt samtidigt, i den finaste bemärkelsen. Jo, det var avantgardet, men samtidigt var det vanlig teater också. Mm. Det är det. Fast med mycket mer fysiskt uttryck, ja. Sådär, va? Och det fanns ju kollegor sen när jag kom hit första gången 1989 som sa så här, alltså vad sysslar ni med där ute på den här ön? Alltså, ligger ni med varandra hela dagarna? Har ni grupp sex? Nej. Vi gör teater. Sådär. Men det var lite explosiv teater och lite köttig teater. Och publiken älskade ju. Det var, alltså, vi hade ju slutsålt ibland. Det var ju Svarta Börsen-priser. Och det var så att vi gjorde ett avstamp så att säga, ett teaterhistorieavstamp. Men vilket tribunalen när de startade 1995 sa i sin DN-intervju Henrik Dahl och Rickard Törpin, vi ska inte bli som galeasiska politisk teater. De är förlegade nu. Ha. Fuck it. Jag tänkte förändra upp tribunalen också. Men vänta, det fanns även bland fria grupper en konkurrens, va? Det måste man säga också. Absolut. Och vi tyckte fria prov, så ska de inte sluta, så de blir gamla nu, så alltså, det var ju så här, det fanns ju, nu tycker många fria grupper ska gå fram, ska de där galeasen inte sluta snart, så. Och samtidigt så hade inte liksom, tribunalen hade ju inte funnits utan galeasen, och efter tribunalen har också kommit moment och turteatern. Det är ju också som lite så där rockband, de har ju alltid så här förebilder. Vilka är dina förebilder? Alltså, men i teater är lite tabu att prata, så då kanske man säger tvärtom. Men egentligen tror jag att det är grupper som också har formats utifrån varandra på något sätt. Och galeasen var ju verkligen pionjärer och kom med någonting som var ett helt nytt uttryck. Men, och institutionerna formas ju också av det här. Det måste man komma ihåg. Att de hämtar ju så att säga utifrån, så att säga. Jag jobbar ju med er båda nu. Ja. Och jag har också jobbat mycket i det fria kulturlivet och vi är på en institution nu. Ja, jo, visst. Så att allting hör ihop, det är ju det som är väven. Men det här uttrycket du pratar om är köttigt. Vad tänker du att det har betytt för din, liksom hela ditt skådespelarliv att du börjar din skådespelarutveckling, om vi nu tittar i backspegeln, i den spelstilen, i den liksom enorma, stora, nästan grekiska liksom, vem är du som skådespelare utifrån att det var din skola? Där började du. Ja. Jag tycker mycket, det här är svår fråga, nej, men att man inte räds någonting och att man inte ställer sig över en karaktär man ska spela, att man inte närmar sig den ovanifrån utan underifrån med respekt. Om man ska spela en mördare så ska man närma sig den med respekt. Jag brukar säga så här, ska man ta som ett bra exempel och, som Bruno Ganz i Undergången när han spelar Hitler. Visste man inte vem Hitler var så skulle man fatta en enorm sympati, va? Alltså att närma sig med respekt en karaktär. Och det har jag mycket burit med mig från Galeasen och sen vidare också faktiskt. Att man inte dömer sin karaktär. Så att säga, utan man, och att nej, men det, sen också att det har gett mig mod. Jag har varit ganska modig. Om jag får skryta lite grann då, så har det varit liksom att jag inte... Om en regissör säger så här, det är klart, det var som en D-elev som ville göra en film med mig som sa, vill att jag i en drömsekvens skulle springa naken över ett fält med en gitarr med en rosett i snoppen. Så, nej, men så, det har ingenting med handlingen. Nej, men det är en bra drömbild. Nej, men det kan du glömma. Så att liksom, men om det finns befog för det så absolut, visst alltså. Men jag säger som Frida, vad var frågan? Nej, men det gav en grund. Alla de där åren då gav en grund. Och sen var det så att jag hade ju andra jobb på sidan också hela tiden, redan från början med andra teatergrupper och film och tv fick jag ganska tidigt. Så här. Men det gav mig mod, så att säga. Mod är nog bra. Vad tror du det har betytt också det här om, det är säkert många här inne som har såklart varit på Galeasen, men ni spelade ju väldigt nära publiken. Ja. Om man pratar den här relationen, att det var aldrig den här scen och salong flera meter bort, utan ni hade i princip publiken i knät. Det var för att det var så jävla lite salong. Vi ville trycka in så många som möjligt, vi fick tjäna pengar. Ja, såklart. Men om man tänker då på ditt skådespeleri, apropå modet, du har haft publiken så här tätt på din egen kropp. Jättenära, många år. Och det är läskigt. Ja.
Men det, är också, det ger också en styrka att spela med den publiken, att se människor i ögonen och se hur de reagerar. Och det kan ju tänka själv när man står där och är lite nervös och så sitter någon så här. Åh, herregud. Då får man alltid koncentrera sig på de där som ser glada ut och titta in i någon som ser glad ut. Då får man styrka därifrån. Därför är publiken väldigt viktig. Och det kanske inte ni tror, men det är ju verkligen så här. Man hämtar ju kärlek och styrka från er. Det är det man hämtar styrka från, att berätta en sak. I alla fall gör jag det. När du tänker på publiken, ja. Är de din vän? Eller ja, är de, ja. Ja, de är väl dina vänner. Har de längtat efter dig när du går in på scen? Ja. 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 Nej, men det här är också olika för olika skådespelare. Det är väldigt intressant det där relation. Den fick den idén om publiken. Ja, fast jag, ja. I min föreställning, kanske någon som har sett det, så är det ett mantra jag har faktiskt. Som är beroende på att jag har haft en väldigt... Ja, jag har haft en scenskräck för att gå in på scen. Ibland har de fått släpa in och sagt så här, men ställ in, jag är sjuk. Så här. Men, och det är en litet mantra jag har varje gång. Jag står och ropar till en tom och säger, men gör det själv då, för fan. Så släpp in dem nu. Så här. För att då, för att det blir också en styrka det också. Så att säga. Mm. Men det är klart att jag längtar efter publiken. Mm. Utan publiken skulle man inte vara någonting. Tänk att stå där själv på scen. Sitter inte en kotte. Så, mm. Så att det är viktigt det där. Men sen, ja, jag har också haft en så här, det här låter ju väldigt pretentiöst. Alltså. Så att det finns många som skulle racka ner på det här. Men jag sysslar också med det här yrket för att faktiskt... Kanske inte alla gånger, men i alla fall de flesta gånger man gör en pjäs, i alla fall när det gäller teater, att göra mänskligheten bättre. Att försöka få insikt att det räcker med en människa i publiken som tänker okej, nu ska jag gå hem och tänka eller förändra mitt liv. Och så här. Den devisen lever jag efter. Mm. Och den är också grundad från Galeasen, för där ville vi unga, vill förändra människan. Så här. Nu är jag mera... Ja, jag är inte uppgiven, men jag säger så här, nej okej, men om det finns en människa som kan ta till sig, så räcker det för mig. Det är som Lukas Moodysson sa efter han hade gjort Lilja Forever, om ni har sett en film om trafficking och en tjej som blir utnyttjad och sen tar livet av sig. Där han sa att kan jag bara få en enda flicka från de här baltiska länderna och tacka nej till ett au pair eller servitrisjobb som egentligen är ett traffickingjobb, då har jag lyckats. Mm. Man kan inte rädda hela världen, man kan rädda någon. Mm. Men i alla fall, så det var vad han sa, det var ganska stor. Men nej, men jäklar, så jag kan prata hela, men alltså det... Ja, men jag förstår. Nej, men det är den här frågan om jag tycker liksom... att det är viktigt. Ja, jag tycker det är viktigt att det är inte bara, det är klart att jag ibland står på scener där det är flams och trams och sådär också, men det måste man också göra, eller hur? Man måste få flams och trams ibland också på andra teatrar där borta, lite längre bort och sådär. Man tjänar bra med pengar där också. Men det är också roligt liksom. Då får folk skratta liksom så här, så. Men Frida, vad tänker du då de här åren när du gjorde de här rollerna? Ni gjorde mycket Jelinek och ni gjorde Nyskrivet och ni gjorde även klassiker. Men jag menar, de här också på samma sätt, publiken väldigt nära er. En stark ritualisering kring på ett sätt. Man kommer in på tribunalen, det ska ske en föreställning. Och det är ofta så att man tänkte, vet jag, som någon sa till mig häromdagen. Jo, men man blev alltid utmanad när man gick på tribunalen. Det var alltid lite roligt att gå dit för att man visste att något skulle hända som skulle också göra en lite sur eller lite utmanad. Och då var ju du en skådespelare som skulle uppreta publiken ofta. Du retade upp publiken, du hade den rollen. Att få publiken att känna sig obekväm. Vad tänker du, vad är du för skådespelare? Vad hämtar du den... lusten till att reta upp publiken? Ja. Ja, det är ju roligt. Det är ju väldigt roligt att göra sånt. Jag vet inte om jag tänkte så att jag skulle reta upp någon, men jag tycker det är kul när det händer någonting. Alltså så där, när det liksom händer något annat och allt inte bara är som vanligt. Det är väl liksom en grej, men jag tror på tribunalen var det också sådär. Dels så tycker jag, apropå den frågan du ställde till Leif, att jag tycker teater i grunden är kropp. Det fysiska uttrycket är grunden. Alltså kroppen är det som uttrycker. Så att sen kan det vara mer eller mindre expressiv, men det är inte bara ord, det är kropp och det är det som är det intressanta. På tribunalen så tror jag vi hade... Det finns så många eror för mig i tribunalen. Det fanns allt det där från förändra världen och nu ska vi göra det här och alla ska fatta och det är fel och så. Det där har jag liksom gett upp lite, men inte på något
tror jag, sådär att jag känner mig deprimerad för det. Utan jag tänker liksom att jag tror inte man kan förändra en människa genom att säga så här, sluta röka så kommer alla sluta röka. Jag tror inte det funkar så. Jag tror förändring sker på något annat sätt. Och där tror jag liksom teatern i sig är en förändrande kraft. Den bearbetar ämnen som empati eller förståelse för andra perspektiv. Eller liksom, och det är en jätteförändrande och revolutionär kraft, tänker jag nu. Då kanske det var mer pang på att nu ska ni fatta det här eller liksom... Kanske var lite naivare i den idén. Sen tror jag att jag gjorde ju någon, jag kommer ihåg i Ebberöds bank till exempel, då gjorde vi en gammal pilsnerfilm som vi skulle liksom göra, handla om kapitalismen, och så skulle vi liksom, vi fixade sponsorer till tribunalen, så vi gick runt på så här, jag har också jobbat som säljare bland annat, så då fick jag använda mina säljarskills och liksom sålde in så här, vill ni sponsra tribunalen, ni kan få vara med på affischen och så här. Och till slut så fick vi med pantbanken, och där handlade det om en bank, och då fick vi 25 000 av pantbanken, och då bestämde vi att vi skulle inte behålla de här pengarna, för det var ju smutsiga pengar, så vi skulle dela ut dem till publiken. Så då spelade vi den här pilsnerfilmen, och jag spelade någon sån här klassisk pilsnerfilm, liksom kvinna med brödkavel som bara pratar tyska hela tiden och var väldigt så där, och väldigt sexuellt utlevande, alltså det var väldigt mycket i liksom det sexuella, att utmana genom det sexuella. Sen mitt i så bara bröt vi föreställningen och satte på Rammstein och gick ut i publiken och gav liksom, dela ut de här pengarna. Så på premiären då var det en jättebunt liksom. Då började vi dela ut och så bjöd vi på öl och sen så tände vi upp och så sa vi liksom, vad, då höll jag i det samtalet också som konstnärlig ledare, vad är det offentliga rummet? Ja. Vem äger det offentliga rummet? Och så blev det någon slags debatt och sen så fortsatte vi spela vidare. Och det var ju extremt expressivt, men där hade jag verkligen en väldigt märklig upplevelse, för då spelade jag en scen där jag upprepade en replik i 40 minuter. Det låter jättetråkigt, men det var jätteroligt. Och då gick jag ut i publiken väldigt mycket. Jag tycker om publikkontakt. Jag känner mig mer trygg med det än när det är tvärtom, man inte ser publik. Jag tycker om det, för jag känner man får en direkt feedback och man förstår. Man andas tillsammans liksom. Men då kom det ett pilsnerfilmsällskap som hade letat sig in på tribunalen. Så vi var lite överförfriskade redan innan föreställningen började. Och man kände att de har nog hamnat lite fel. Ja. Men de var på toppen humör. Och jag körde på i de här då sexuellt utlevande grejerna som ju för oss var liksom en feministisk aktion. Att här ska vi liksom köra på i det här. Och då började de här gubbarna liksom flirta och ta mig i rumpan. Och liksom tyckte så här, men gud, här är ju fritt fram. Det här var ju helt underbart liksom. Och det var en väldigt, för mig, skådespelarupplevelse som var väldigt intressant. Jag liksom så här, ja, i den här kontexten med tribunalens publik, då fungerade ju det där. För att alla förstod någonstans i den publiken att nu är det expressivt. Och man förstod koderna i, tror jag, vad jag gjorde med den sexualiteten som jag la ut väldigt expressivt i rummet. Men när det mötte en annan publik som inte alls var med på de koderna, då blev det liksom någonting helt annat. Så att det var liksom, jag tror också att de där rummen betydde någonting. Att det var just i det rummet där det hände. Det var nästan som att om man gjorde något mer konventionellt så var publiken liksom, vad är det här? Det var ju konstigt liksom. Sen hade vi också det att vi inte tog emot applådtack. För det tyckte vi var liksom, vem bugar sig för kungen och lite sådana resonemang. Så det gjorde inte vi. Och ett verk står ju fritt och varför ska man tacka för applåder? Vi har väl gjort det här tillsammans. Sådana idéer. Och det var nästan det mest provocerande, tror jag. För, alltså det var det folk var mest upprörda över. Jag kommer ihåg, jag stod liksom och pratade om där våld råder hjälper det bara med våld. Där människor finns kan bara människor hjälpa. För otroliga bräschrepliker. Johanna från Slakthusen. Jag sa så här, där våld råder hjälper det bara med våld. Där människor finns kan bara människor hjälpa. Och om det finns någon som tror på en gud som kan lyfta en i anden men ändå hålla en kvar i dyn, då ska man ta den människans huvud och dunka det i asfalten tills den är död. Det är ganska hårda ord. Och det här höll jag på med varje kväll, för publiken satt bara så här. Och jag undrar så här, hör ingen vad jag säger? Det var liksom, det var jättekonstigt. Så frågade någon kompis, så här, vad tänkte du om min slutmonolog? Och sa, nej men jag tänkte att jag ska köpa så här ekologisk mellanmjölk mer. Och att det är liksom... Så, men hörde du inte vad jag sa? Johanna har ju blivit radikal. Det var ju liksom Brechts Johanna. Nej, jag tänkte inte på det. Liksom, det var en otrolig aha-upplevelse för mig. Att ord är liksom... Det finns ju forskning på det. Det är 30% av orden som uppfattas från en scen. Resten är ju liksom vi upplever hur vi rör oss och hur vi... Så det där kunde ju vara väldigt frustrerande. Men jag tror liksom jättemycket av det som var tribunalen, det var ju också den kontexten, den tiden. Alltså det var en komma ner som du säger i den miljön, nästan förväntan att vad ska ni göra nu då? Liksom, ska ni bråka med oss nu? Vad kul!
Och så kanske och man inte känner om man går på lilla scenen här. Nej, men kanske... det liknar ju väldigt mycket era grupper. För jag tror man gick inte på Galeasen då heller och förväntade sig att man skulle på något annat sätt än bli lite chockad. Alltså så jag intervjuade folk lite innan det här samtalet. Så här, då sa någon så här, men man skulle bli lite chockad på Galeasen och man skulle bli lite provocerad på tribunalen. Och det tänker jag finns ju en lust hos publiken också. Man väljer, det ska hända någonting. Det är ett konstrum, det ska utmana min plats också. När du kom till Stadsteatern då, Leif, och det var ju med Richard Günther, ni var ju flera stycken som kom där med Mars och kärlekens spioner. Det var ett samarbete mellan, det var Susanne Osten som hade kämpat för det här. Det var ett samarbete mellan Galeasen och Stadsteatern. Ja. Och det var Richard Günther som skulle regissera, han tog med sig mig och Lena Beriksson. Mm. Och så gjorde Johan Bergenstråle en pjäs på Galeasen som var regissör här då, han är tyvärr död nu, Johan, och tog med sig ett antal skådespelare dit, så att det var som att vi skiftade så. Ja. Och jag menar, men man säger så här, institutionen då, om vi lämnar Galeasen och så kommer du till institutionen. Mm. Det är ju många år sedan nu. 1989. Ja, men liksom var där i början när du började på institutionen och du kom från den här starka identiteten av den fria gruppen och familjen. Vad skulle du säga, hur blev du ett med institutionen idag? Nej, det var en chock. Det var en smärre chock först. Alltså. Mm. På vilket att, sätt? Nej, massa såna små praktiska saker som att jag hängde upp mina kläder snyggt och fint. Det fanns kollegor som slängde dem på golvet. Det fattar inte jag. På fria grupper står man ju och stryker sin egen skjorta. Och man hjälper till med scenografin. Och en gång när vi hade avslutat en repetition så var det stora fundament. Och de hade svårt att få bort de där teknikerna. Så jag är där fram och ska hjälpa till. Och säger inspicienten bara, Leif Andreas, släpp det där omedelbart. Mm. Det var inte min uppgift. Så här. Och sen var det också, om man ska lägga korten på bordet, så var det också då väldigt ovanligt med fria gruppskådespelare som kom till Stadsteatern och Dramaten också, så att det var inte, alla var inte lika glada över det, framförallt inte vissa kollegor. Jag fick höra massor med kommentarer, vad gör du här? Jag ska spela här. Nej, men dra åt helvete, källarskådespelare, så gick de. Källarskådespelare, precis. Ja. Det här är en manlig kollega som är väldigt känd skådespelare, jag ska inte säga vem. Han har fått en utskällning sen av mig många år efter. Han har bett om ursäkt också. Men så det fanns det där också att man var någonting som katten hade släppat in. Var det lite starkare skiljelinje mellan det fria kulturlivet och institutionen? Inte nu. Då nej, men så. Då var det så. Ja. Mm. Och där såg jag, där beslöt jag att jag ska aldrig bli så. Jag ska alltid välkomna människor. Så när det kommer då konstnärer som kanske inte har gått scenskolan eller kanske inte har jobbat med teater utan andra... Då brukar jag gå fram och säga hej, jag heter Leif André, välkommen hit. Är det någonting som kommer till mig ska jag visa. Så det är viktigt att känna sig välkommen. När Björn Gustafsson, den yngre komikern, var på gång att komma hit, då gick det som en löpeld i huset faktiskt. Och ingen nämning, ingen glömsa. Ska han hit? Och jag sa bara, det är skitbra. Fattar ni inte? Vi kan ju stjäla jättemycket av honom. Vi kan lära oss jättemycket. Mm. Så att det gäller där att ta till sig också annan kunskap. Mm. Och när du blev institutionsskådespelare, ja. Vad hände det något med ditt skådespeleri? När du vi pratar ju om alla de mötet med Lennart. Ja, men jag tänker nu på Lennart Hjulström och Alexander Mörk, Ola. Alltså de här föreställningarna som du har gjort här senare åren. Hur har det påverkat ditt skådespeleri? Den här platsen, det är ju andra scener, andra roller. Jo, men nu är det så länge sedan. Så ja, men idag, sista 10 åren. Ja, men alltså jag vet inte. Jag tillhör den här sortens, jag älskar ju regissörer. Alltså jag tycker ju om regissörer. Mm. Och jag på något sätt förlitar mig att de säger vad jag ska göra, så gör jag det. Alltså. Mm. Och på mitt sätt då. Och så att många har ju betytt väldigt mycket. Lennart Hjulström är den som nästan... Alltså, tyvärr mest konstigt nog bara manliga, men ja, det är väl en fråga om kvotering kanske. Men Lennart Hjulström lärde mig så mycket. Han gav mig ytterligare nycklar till skådespeleri. Mm. Så att honom har jag också tackat för mycket. Mm. Men sen alla andra regissörer också som har hjälpt på vägen. Så att, det är också så att ju mer man... Jag har haft lite tur också. Så att, men, alltså, ju mer man jobbar...
ju bättre blir man. Det är så det fungerar, va? Så att, och jag har haft en enorm tur. Jag tror inte jag... Björn Nilsson, Expressens journalist, som tyvärr är död nu. Jag hade lite kontakt med honom, men det är där man är stor. Men han skrev en gång så här, skådespeleri. Man bara pratade om det, att han var ju så otroligt... Kommer ihåg Björn Nilsson, några stycken? Ja, precis. Han skrev en gång så här, skådespeleri, det är 5% teknik och 95% begåvning. Så. Mm. Det finns ju den här klassiska när Stenmark åker och någon frågar Stenmark, hur kommer det sig att du har sån tur? Och han svarar något sånt här att, tänk, ju mer jag åker, ju mer tur får jag. Ja, ja, men det är lite det är ju det. Det är samma. Det är träningen, alltså, ju mer man arbetar. Ja. Men det är Ingvar Hidvall som hade låsen bredvid mig för några år sedan. Han sa en gång att han kan alltid vara lite arg. Så, André, har du tänkt på en sak? Va? Fan, man kommer aldrig bli färdig i det här yrket. Det är för jävligt, alltså. Man kommer dö utan att vara färdig, alltså. Och jag tycker det är så bra det. Vi kommer aldrig bli färdiga. Vi kommer liksom, hålla på, man hålla kommer ligga på dödspelen. Fan att jag gjorde den där rollen så där. Alltså, så att det. Det här att du har ju inte teaterhögskolan med dig. Nej. Är det någonting som du har tänkt på? Har det överhuvudtaget betytt något? På vilket sätt? Det är att man alltid måste ligga två steg före de andra. Mm. Ja. Hur då? Eller varför? Ja, när det gäller textbehandling, när det gäller läsa text, och nu lär mig text så jävla lätt, så det är inte det. Men alltså, allt annat, jag måste vara mer förberedd. Nu var det här lite grann förut var det så, men nu är jag mer lugnare så att säga, i mitt arbete. Men att alltid vara lite mer förberedd och jobba lite mer. När de andra har gått hem så fortsätter man att jobba på repsalen själv. Så har det varit faktiskt. Ja. Så att ingen ska få... hoppa på en. Ja, men ingen ska få säga att du har inte gått scenskolan. Så att ingen ska få säga så. Mm. Det har jag hört så många gånger också. Men det är det. Nu idag kan jag skratta åt det där, men när man var yngre så var det rätt mycket hårdare. Så att säga. Och Frida, när du kom och började spela mer på institutionerna runt om. Och på ett sätt mötte du institutionen redan då under din praktik, men även efteråt. Hur tror du att det påverkade ditt skådespeleri när du kom från tribunalen? Jag tycker jag har så många spridda erfarenheter. Liksom en del är att jag jobbade mycket med regissör som jag hade med mig från tribunalen. Som tog med mig alla pjäser som hon gjorde. Och då var det ju väldigt mycket vårt... Mellika. Mellika. Var ju väldigt mycket vårt samarbete och vårt sätt att jobba. Och då liksom kom ju vi med liksom hela den tanken till en teater. Och ibland gick det jättebra, ibland gick det mindre bra. Men sen var det ju kanske annorlunda när man mötte regissörer som man inte känner. Eller liksom man är bara inkastad i en pjäs och liksom, ja, får en roll helt enkelt. Och de sammanhangen, en del av de sammanhangen upplevde jag mig inte som ett subjekt. Jag tror att det har varit viktigt för mig. Att när jag inte har fått känna att... Med Mellika kände jag alltid att jag är ett subjekt. Eller jag är också med och skapar här. Eller vi gör det här tillsammans. Men det finns situationer på institutionen där jag inte har känt så. Där jag har känt att nu är jag verkligen i händerna på någon. Och som kvinna också kan ju de perspektiven ibland vara lite jobbiga. Man känner att nu står jag bara i den här rollen för att den här regissören vill att jag ska se ut så här och göra så här. Mm. Och det kanske inte är det som har lockat mig mest med teater och inte med skådespeleri heller. Utan jag tror att för mig har det varit väldigt viktigt att känna att jag har en helhet. Jag är med i sammanhanget. Mm. Jag tror att jag är väldigt stor mån en gruppmänniska. Gruppen är viktig för mig. Mm. Atmosfären, känslan. Sen är rollen mindre viktig. Jag kan ha en liten roll eller en stor roll. Men jag liksom, gruppen, atmosfären, jag förstår vad vi vill åt. Jag förstår vad det är vi vill skapa till en publik. Det där. Och när jag inte har känt det, vilket ibland när institutionen i sin negativa form blir så stor så man känner sig som att här står jag och kan vara vem som helst, då har det inte funkat för mig. Så jag har ju rivit kontrakt med väldigt många teatrar. Alltså, det började redan när jag var ung. Jag fick ju såna här årskontrakt och det var huvudroller. Och redan mitt första år efter scenskolan faktiskt så rev jag mitt första kontrakt och sa att jag hoppar av här. Jag vet inte, jag har alltid följt min magkänsla, men då har jag känt så här, ja, men det är någon chef som säger att ja, men nästa år har vi planerat det här för dig, om 2 år ska du träffa den, då får jag någonting som jag har kallat mental klaustrofobi, för att jag står inte ut med, hur kan du veta det, tänker jag då, du vet väl inte vad jag gör om ett år. Jag kanske, och nu är liksom, du också chef för en institution. Ja, och då försöker jag vara väldigt så här, gör vad ni vill liksom. Men jag tänker liksom, det är intressant att du har också valt både regin och chefskapet som också en del av din teaterliv. Ja, och i det kan man ju liksom forma mycket mer själv och jag får en större valmöjlighet och sen så tror jag att jag har fallenhet för det också, men skådespeleriet är ju alltid, tycker jag,
Alltså skådespeleriet för mig är teaterns urkärna. Mm. Och så tänker jag när jag regisserar också att det är otroligt viktigt för mig att... Jag tänker inte att jag har en sort så här ska skådespelarna vara i mina produktioner. Jag tänker så här, vad är det här för skådespelare? Vem är du? Hur jobbar du? Jag är inte, om jag skulle regissera Leif så är inte jag intresserad av att du skulle bli så som jag tänker att du ska bli. Då är jag intresserad av vem du är. Ja. Och ditt sätt att spela. Jag tänker att liksom, det finns så oerhört många sätt att spela teater på. Och det är det som är så fascinerande. Mm. Så när jag har gjort pjäser här, då har jag försökt lära känna den här ensemblen. Och liksom jobba med vad jag tänker, vad är deras skill? Vad är det här? Liksom, det intresserar mig jättemycket. Och jag tänker att det där är, det tycker jag ändå är teaterns hjärta. Det är liksom det här, det står en skådespelare på en scen och på något vis kommunicerar med en publik. Liksom antingen via ett möte med någon annan eller via liksom en direktkontakt. Men det är liksom där, sen ska det till massa visuella saker och det ska till massa liksom formgrepp och ljussättningar. Och allt det där är också viktigt. Men liksom grunden, det jag tycker ändå är hjärtat, det är den där känslan av att där gör det här, du gör det här nu i det här rummet, i det här ögonblicket, i den här sekunden så händer det. Och det är faktiskt skådespeleriet. Det tänker jag att det är liksom... Leif, du sa någonting väldigt sådär, du bara droppade här tidigare. Jag har haft scenskräck. Ja. Berätta lite om den. Hur kom den in? Ja, den har liksom alltid funnits. Alltså en nervositet innan man skriver på scenen. Nu är det mycket, mycket lugnare. Men den har funnits... Alltså jag har ju alltid gått in på scenen. Men den har varit en... Om jag säger, gör det kortfattat. Så när, för många år sedan... Då kunde jag förbereda mig för att jag skulle spela teater på kvällen 6 timmar. Och sen, alltså det var, de sista 2 timmarna var det, jag måste göra exakt samma sak. Och så här. Nu är det en kvart, så jag måste göra samma sak. Så här. Det är mycket lugnare. Så här. Och jag tänker så här, jag gör vad jag kan. Så här. Jag kan inte göra de åren när du hade det, det är många som vittnar om det där. Alltså det som du beskriver, kraften i skådespeleriet, lusten, men också skräcken. Det var mer skräcken för att göra publiken nöjd också. Att det var det mycket som spökade sig. Så här. Och att det var att kommer de tycka om mig? Kommer de ta till sig det här? Och det är nästan lite oförklarligt varför man har scenskräck. Men det kanske många känner igen sig för att hålla tal och såna saker. Eller på bröllop. Eller så här. Det är lite jobbigt och skrämmande. Så här. Och då ska man stå en hel pjäs och prata så här. Men har du någon specifik situation när du kan dela, alltså som handlar lite om det där, när antingen när du har repeterat eller mött publik, när du har tyckt att det har varit obehagligt eller? Ja, det var obehagligt på något sätt när det blir en succé. När det blir så väldigt. Jag gjorde Per Gynt, hade premiär på den 25 februari 95 på exakt, en fredag i alla fall. Och då blev jag faktiskt alltså hylld till skyarna. Det var genialt och allting så här. Och det var lite jobbigt faktiskt. Då skulle jag leva upp till det här sen varje kväll, va? På turné i Sverige och även i Stockholm spelade vi så här. Man skulle leva upp till det här förväntningarna hos er så här. Och då började jag tvivla på om det var det här så jävla bra egentligen så här. Och det var mest det, tror jag, tycker att det här förväntningarna från publiken att det skulle vara så fantastiskt. Jag menar, det var ju vanlig teater. Det är med det. Men Lennart Ljusström sa ju till mig en gång så här, och det är faktiskt sant, en gång när han mötte mig innan jag skulle in på scenen, när han rekryterade en pjäs som heter Tyst musik som gick på Stadsteatern på våren 2002. Jag kommer inte exakt ihåg datum, tror det var 8 april var det premiär i alla fall. Och det blev också en sån här jättesuccé av Lars Norén-pjäs. Och då mötte han mig en gång, han var bakom scenen. Och då jag gick omkring där och sa, är du nervös? Ja, klart nervös. Då sa han så, men det ska inte vara, Leif. Du har grundat så bra och du gör så bra ifrån det. Så gör så här istället, gå in bara med öppen mun och se vad som händer. Och säger det till mig, det var ju som att säga, liksom, det är som att säga till en AIK att börja heja på Hammarby imorgon, det går inte för så att, men då prövade faktiskt jag det, kanske inte till 100% men till 60% så här. Och det fungerade faktiskt, att bara att släppa taget lite grann så här. Och det som händer, det händer, man kan inte, ja, och det var lite vändpunkt med att jobba med Lennart Ljusström. Faktiskt, det var en vändpunkt i mitt liv, sådär. Både som människa och som skådespelare. Mm. Ja.
ska inte ge honom allt det där, men ja, men det var stort i alla fall. Så det var jo, äras de som äras bör, man har ju mött människor, alla har gjort det som betyder. Ja. Och att och framförallt arbetet också med Alexander Mukaide, med den lekfullheten som han också, jag sa ju det också i en intervju, vi jobbar med Alexander Mukaide, men jag hade aldrig jobbat med honom innan jag gjorde Baloo i Djungelboken. När han säger till mig så att jag tänkt mig en Baloo i träningsoverall och att som ska hela tiden dricka öl och han ska tissa, alltså kissa då, med sina handskar så här, stora handskar så här. Det går inte alltså. Och helt galen, okej, tänkte jag. Och så skulle han gjort Peter Pan innan, Peter Pan. Ja, och då satt vi där. Jag hade aldrig träffat honom, satt och snackade med honom så här, men det hade varit kul med Peter Pan också så här. Ja, men jag känner inte att det är en bra historia så jag, nej. Men det hade varit kul att spela Kapten Krok, för det var det jag trodde jag skulle spela, va? Förstår du? Nej, jag hade tänkt på dig som Tingeling. Tingeling, ja, en tjock, ettrig, energisk Tingeling. Så här. Och då förstod jag, den här människan ska jag fortsätta jobba med. Så att det har också varit, jag såg också en annan intervju, vi ska inte bara prata om intervju, men jag sa, hur känns det att jobba med Alexander Mukaide? Det är som julafton varje dag, va? Det är som att vakna på morgonen när man är 10 år i pyjamas, va? Och man är grus i ögonen och man kommer upp där och julgranen är klädd och paketen ligger där under och man har lite lätt morgonstånd, va? Så är det att jobba med Alexander Mukaide varje dag. Det är en väldigt fin hyllning. Ja, det är en hyllning. Ja. Det är också det här med att plocka fram lekfullheten hos skådespelaren och samtidigt ändå det allvarliga i grund och botten. Mm. Och nu har vi kommit långt ifrån frågan. Men också det att jag brukar alltid grunda mina karaktärer alltid i allvar. Mm. Alltså alltid i grund och allvar och liksom, ja, för att sen kunna släppa det och ja, vara en människa på scenen. Ja. Det är det som är svåra, att vara en människa på scenen, som är trovärdig. Mm. Det är det. Frida, du har ju då inte spelat på några år nu. Och varför tog du det beslutet? Eller är det ens ett beslut att du skulle... Nej, det är nog inte ett beslut. Men jag började regissera och så fick jag så mycket jobb. Det bara flöt på. Jag gjorde egentligen bara, jag löste bara en situation på tribunalen för att det blev kris och så tänkte jag, men då gör jag det. Och sen så har det bara fortsatt. Nej men så tänker jag inte, fast jag tror att den där scenskräcken, den kryper sig på. För att ju mer jag jobbar nu med regi, ju läskigare känns det att börja spela. Det känns större och större. Mm. Så att på ett sätt så har jag tänkt att jag har gett mig ut på farliga marker. För att ju längre, jag har inte haft scenskräck i det jag skulle kanske benämna, men det var så oerhört viktigt huruvida det blev bra eller dåligt. Så att jag var i skräckslagen och jag tog sån här, inte trio, men liksom sån här... Beta-blockerare? Nej, men vad heter det, sån här, bara så man blir avspänd i kroppen. Och liksom, jag är inte så stark i medicinen, men lite så här muskelavspännande. Alltså jag märkte att jag började så här, innan varje föreställning måste jag ha det där, så måste jag gå dit, så måste jag göra det. Det fanns en anspänning som var nästan en liten kramp, tror jag. Och sen så tror jag att ju mer åren gick så ja, det blev ju lite värre och värre. Till slut tänka, vad är det här för konstiga vanor? Vad är det för konstigt mönster jag går in i innan varje föreställning? Men sen var det någon gång, jag tror faktiskt att det var Jelinek på tribunalen, och jag satt i någon nödutgång så jag väntade på entré, och så tänkte jag så här, vad är det jag ska vara nervös för nu? Ja, precis. Och så tänkte jag så här, vilka recensenter är det? Ja, det är Lars Ring, han har ju skrivit om allt jag har gjort. Vad ska han skriva den här gången? Och plötsligt blev det så litet. Han kan skriva dåligt eller bra. Liksom det var som att någonting... Jag vet inte. Och då gick jag lite som du säger. Då bara tänkte jag, men ja, det som händer. Om jag snubblar jag. Kommer jag av mig. Ofta tycker publiken om det också. Ja. När det är så här, jag kommer av mig, då blir det liksom... Så det var inte så... Och då släppte lite den där krampen. Jag tror kanske det har lite med erfarenhet och ålder att göra, jag vet inte. Men liksom någonstans att omfamna... Jag tycker teater är så mycket det. Att omfamna situationen som den är. Omfamna sig själv som man är. Och omfamna sina medspelare. Liksom omfamna det som är. För det är ju det som är närvaro, att vara här och nu med det som är. Det är också en form av, jag måste också säga så att det är också en form av koncentration att bli lite nervös också. Det är inte bara så här, så att det för mig också, vet att det, jag blir lite triggad av det också. Jag blir lite mer koncentrerad och blir lite nervös. Mm. En anspänning. Ja, det är liksom ett påslag. Ja, det är som att springa. Det är som att springa 100-meterslopp liksom. De är koncentrerade när de ska springa. Ja. Det är samma sak. Ja. Nej, men man vill ju vara här.
Det är det. Vi har 10 minuter ungefär. Och sen får jag bara säga en sak. Nej, jag tänker... bara säga så att det där som jag berättade om... Fredrika, du kan komma in också, för vi ska se om det. Vi har 10 minuter, men säg... Det är helt annorlunda nu på den här teatern mot vad det var när jag var här första gången. Mm. Det är mycket mer öppnare, och det är jättebra att det är så. Det kommer in mycket mer flöde av människor som kommer in och berikar oss som har varit här länge och sådana saker. Så att det är annorlunda nu, vill jag bara säga. Det finns så mycket kvar att prata om. Jag kan säga att jag har skrivit här liksom politiskt, kulturpolitiken, hur gynnar den skådespelarkonsten? Hur ser ni på medspelarens roll? Skornas betydelse? Har ni manusen i sängen när ni ligger och sover när ni pluggar text? Det finns massa frågor, men jag ville släppa in i alla fall 2 publikfrågor. Är det någon som har något som ni skulle vilja ställa? Här, varsågod. Jag tänkte på en sak när du fick blev kallad källarskådespelare. Ja. Vad var det som fick dig att inte vända i dörren då? Vad som inte fick mig att vända i dörren? För första gången hade jag fått kontrakt att vara här. Och sen, men sen det är klart att jag blev mer ledsen än arg faktiskt. Alltså. Utan det som inte fick mig att vända var att jag ska visa de jävlarna. Det mest det, så att säga. Så här. Och att... på något sätt också, om man ska vända där, så blir det också en slags liksom så blir det också ett man blir lite triggad av det också, så att säga. Men hierarkin också där, som nedvärderingen ju. Jo, jag vet, men det gjorde mig ledsen. Ja, det är klart. Ja. Och arg. Men mest ledsen över... För att det handlar om att vi måste... Teatern ska ju vara en plats där vi ska ta hand om varandra. Mm. Det är det, tycker jag i alla fall. Empatin och kärleken och förståelsen och demokratin och solidariteten ska ju vara det främsta rummet. Så. Mm. Någon mer fråga? Ja, där. Ja. En fråga till Frida. Jag skulle vilja höra mer vad det här du sa, att unga inte har lika stora plattformar idag att skapa scenkonst, och vad du tror ligger framför oss som försöker. Jag tror att det var lättare att starta fria grupper där jag var ung. Jag tror att det var lättare att driva dem. Jag tror att, jag menar, när tribunalen bildades så fanns det ju inte ens till hyran, men ändå så startade man och tänkte att det här löser sig. Det kom in pengar och det var en annan kulturpolitik helt enkelt. Och det tror jag gjorde att det var lättare att det var lätt, det var inte lätt att driva grupper, och det var inte lätt att starta dem. Det var det verkligen inte. Och det var mycket idealism och gratisarbete och så vidare. Men det fanns liksom andra rum. Det fanns en gammal biograf på Hornsgatan som man kunde ringa någon hyresvärd och fråga, men kan inte vi få ta över den? Liksom? Jag menar på Skeppsholmen, men det fanns en lokal. Liksom, och så har det varit bakåt liksom i generationen. Min föräldrageneration på 70-talet tror jag var ännu mer så. Och ju, nu är det mycket, mycket mindre så. Lokaler, framförallt i Stockholm, är ju hopplöst att bara få tag på en lokal där du kan vara och göra din teater. Och kulturpolitiken ser ju annorlunda ut, så att det är ju tuffare att få liksom anslag eller liksom komma igång med det. Plus att frilansarvärlden ser också annorlunda ut. Det är färre fasta anställningar, även om det är bra med att det kommer in luft och så. Det finns ju många människor som jag gick scenskola med som kanske hamnade på Unga Klara eller fick långa kontrakt där de gjorde kanske samma resa fast med en annan typ av konst. Och det tror jag är tuffare idag. Och jag tror också att det är ett annat... Nu jobbar jag med många unga skådespelare, men jag tror ett annat tryck på unga skådespelare idag. Det är jättemycket kring Facebook. Det är jättemycket kring en väldigt individualiserad syn på människan. Alltså väldigt mycket individen. Vilket för min del går på tvärs med vad jag tänker teater är. Där det handlar om att marknadsföra sig själv. Och jag är sån här, och det här är mitt CV. Det här är min showreel, jag ser ut så här. Och då blir det svårare kanske att hamna i det här liksom ledorden, vi är de här som ska göra teater, eller vad sa du? Liksom att man gör någonting tillsammans, vilket jag tror egentligen är teaterns grundfundament. Det kanske liksom, det är svårare att komma dit. Så att jag tror att individen är överhettad, och jag tror att det är ett annat läge idag för unga människor. Men jag säger inte att det är omöjligt på något sätt. Men jag tror att plattformarna är extremt viktiga när man går ut en skola, att få pröva, göra fel, pröva igen.
Jag måste bara säga att det Frida säger stämmer helt. Det är också det att marknadshyrorna har ökat. Alltså, idag Statens fastighetsverk äger väldigt många lokaler. Där man har, det ska kosta lika mycket som för en teater som McDonald's ungefär. Och det där var inte så förut. Man hade mer engagerade kommunalpolitiker också faktiskt som var verkligen engagerade i kulturen. Vi hade en kulturminister som hette Bengt Göransson som var genuint kulturintresserad. Va? Idag har det där sjunkit så att säga, och skuffats åt sidan. Och det är man kan ha den här diskussionen jättelång, va? Men det är svårare idag så att säga, att starta en fri grupp om man säger så, och hyra en lokal och sen dra in pengar på studiecirklar och kanske få sponsorpengar och allt så. Det är mycket, mycket svårare, tyvärr. Jag brukar alltid säga till unga människor, men vad ska man göra? Starta en grupp, gå tillsammans med kamrater, sätt igång och jobba. Åk ut på fritids, dagis, ålderdomshem. Ut och bara spela. Och jobba. Jobba extra på helger, på kvällar, på nätter och sådär som man själv gjorde. Men idag är det svårt. Det är synd. Det är, tyvärr det är synd. Alltså. Och våga också. För det tänker jag, ja. Jag har rivit många kontrakt med institutioner. Liksom, det bygger ju också på att jag vågade, det var, gav inte så mycket pengar, det gjorde det inte. Och det innebar att jobba extra kanske så. Men det har ju gjort att jag har ändå någon form av självförtroende i att jag har hittat mitt eget konstnärskap. Jag tror också att det är en viktig fråga som är så här, det är att vi alla tre som sitter här uppe har ju gjort saker obetalda under många år. Ja, min första dröm var för Galliasen. Ja, så att man ska inte heller säga att det var bara mycket enklare. Det var många år där man var väldigt obetald och gjorde jättemycket projekt. Så det är också en fråga om ett val man har att skapa och göra. Men villkoren var ju inte så himla romantiska på 90-talet. Nej. Heller. Det vill jag verkligen säga. Också, men det blir ändå värre och tydligare. Ja, förlåt, nu, det finns mycket att diskutera vidare. Men vi har fler frågor. Någon? Ställ en fråga nu. Annars så kommer vi ska se här. Å ena sidan så fick du ett mod från Galliasen och det sättet att spela. Mm. Men det modet räckte tydligen inte då att hålla scenskräcken borta. Ja, men den fanns innan. Den fanns innan också. Jo då. Jag kommer ihåg när jag gjorde pjäsen Sakrament som hade premiär på 1 februari 87. Det blev en sån här monumental succé. Då står en skådespelare, Mats Flink, som också har scenskräck och tittar. Det var totalt slutsålt hela tiden. Det var köer med folk utanför. Då står han och tittar ut genom draperin och säger så här: Leffe, vad fan, har de inget hem? Vad fan är de här? Så. Han hade också scenskräck. Va? Så vi var två där. Så vi kunde hålla varandra i handen. Va? Vi kommer tillbaka flera gånger. Ni har ju medverkat till saker där ni har blivit väldigt uppskrivna. Vad betyder teaterkritiken för er? Frida? När jag var skådespelare så läste jag faktiskt inte recensioner. Jag brände mig på det väldigt tidigt. Inte för att det var, jag tyckte nästan när det var bra, det var så fruktansvärt obehagligt. För jag visste inte, precis som du säger, hur man skulle leva upp till det. Så att jag bestämde mig för att inte göra det. Sen när jag slutade på tribunalen så satt jag mig och bläddrade igenom. Och då förstod jag så här, wow, det var ju fantastiska saker det stod. Men jag undvek det. För jag tyckte också att jag fick en blick på mig själv utifrån på ett sätt som jag inte gillade. Det kom en recensent och definierade det där som bra eller det som dåligt eller den där scenen som den viktigaste. Och det är jätteviktigt att det finns bra teaterkritik, men jag som skådespelare så tyckte jag att den gav mig ingenting, utan den färgade min blick på vad jag gjorde. Som regissör läser jag allt för att jag tycker det är viktigt att kunna prata med skådespelarna efteråt om någon får dåligt eller bra. Liksom, det är väldigt viktigt att kunna möta. Och som teaterchef inte minst. Men som skådespelare tyckte jag faktiskt att det gav mig inget. Mm. Leif? Nej, jag är tvärtom. Jag är lusläst av en recension. Så att säga. Förr i tiden så var det alltid, om det var premiär en fredag, då kom det alltid DN Svenskan på söndagen. Eftersom jag hade bägge tidningarna och haft många år. Så då låg jag vaken sen på den där lördag söndag natten. Så fort det dunk klockan 2:30 i brevlådan, sprang jag fram och så läste jag. Så att jag har varit tvärtom. Jag kan säga så här, det låter lite konstigt, men alltså jag tycker om teaterrecensent och teaterkritiker. Så finns det en del bra och väldigt bra, så finns det en del mediokra, så finns det en del jävligt dåliga faktiskt, recensenter och teaterkritiker. Men jag tycker vi behöver dem som ett öga utifrån. Men sen ibland också så har de har så jävla fel ibland, det är mest det, va? Men där jag är tvärtom, men ibland har man blivit väldigt ledsen. Det är inte många gånger, men ibland har man blivit väldigt så här, lite personligt...
ja, redan bara för några år sedan så var det en recensent i en stor kvällstidning som skrev så väldigt nedvärderande om mig. Och jag fattar inte, varför ska man skriva så för? Leif André har bytt Bullybumpa Daidalos-dressen. Ja, men vad fan? Alltså lite så här nedvärderande. Men, jag har också varit en satsmål. För... Jag har ju ringt recensenter också och bett att fara till helvete. Va? Så att... Så att, jag trodde att Leif Sam skulle aldrig skriva bra om mig. Där skällde ut honom. Inte bättre än något helt. Så här, så då, men så pjäsen efter, då höjde de inte skyarna. Så att, men man kan, man kan väl säga så här, för att avsluta samtalet. Det är liksom, ni pratar, det är fantastiskt att få ha er här. Det finns ju massa kvar att prata om. Men samspelet med regissörer, teatrar, texter, kritiker, publiken... Vi landar ju i ett samspel och ett samtal och ett möte om vår tid och undersökningen vad det är att vara människa. Men inte liksom människa kommer få eller liksom ytan av en människa, utan det där som är liksom, det kräver lite skit under naglarna och många timmar och mycket hårt arbete. Och att man bjuder lite på sig själv trots skräck och andra känslor. Så Leif, varsågod. Tack så och Frida, varsågod och en applåd. Tack.